jag har landat in på det nya hostelet som är så fint. Jag lägger in lite videos här, men det är verkligen som en riktig resort. Och jag har träffat en tjej här som vi ska hyra en motorcykel nu och börja åka runt i min bil. Vädret är sisådär fortfarande, men imorgon ska det bli bättre. Så vi får se vad som sker. Men stay tuned! Vi har satt oss för lite lunch och jag har beställt in en riktig vietnamesisk kaffe för första gången. Så vår måltid har kommit. Yeah, I love koriander. Yep. And we got our coffee and her smoothie. No, it's an oatmeal bowl. Okej, så nu ska vi cykla ut till en liten viewpoint och sen troligen till båtturen. Det är 6,5 km enkel väg. Så det känns bra. Vi skippade motorcyklarna för en kille gick förbi och bara nej, men cykla istället. Det är mycket smidigare. Och det är gratis. Så vi får se. Är vi på våra fina cyklar på väg mot en utkiksplats. Lågsäsong i Vietnam. Gyttjevägar. Ja. Så krigsskadorna. Ja. Yeah. Cykeln är... Come on, you can do it! Åh, herregud. Ja. Perfekt. Så vi har kommit fram här. Alltså det är så konstigt. Överallt är det folk som ser ut som poliser som bara såhär, du får inte köra längre, du måste parkera här. Och ju närmare man kommer desto billigare blir det ju. Men alltså, det är så annoying för att såhär, jag har aldrig betalat för att parkera en cykel. Men jag orkar inte argumentera med dem. Så vi är inne på området för utsiktspunkten och vi hittade en träkoja. Och vi hittade denna kille på vägen. Han hade också kört fel in i jorden som vi. Fattar inte, jag alltid lyckas bli skitig. Det är liksom allt jag vet. Men nu ska vi ta oss upp dit. Stegen är jätteojämna. Så det är lite jobbigt. Vi har nått toppen och draken. Och vi är på väg mot svansen. Jävligt mycket klättring. Inte säkraste grejen jag gjort i mitt liv kanske. Jag tror att mamma, du får nog blunda just nu tror jag. Vi klättrar på. Litar på att denna drake håller. Det är fan långt ner. Det är ett staket, men jag vet inte om det håller för den. So we're at the top! We got the tail! Can we check some photos right there? So this is nice. And he's wearing... He's helmet! Yeah! Men det här är så jävla fint. Så vi har kommit tillbaka till stället vi hade käkat frukost på. För att äta lite mandis, mackor. Klockan är typ 4 så det blir en väldigt sen lunch. Men
Vi stannade på ett ställe emellan för att käka, eller dricka äggkaffe. Vilket var riktigt bra, men den var ganska dyr. Den var typ 2,5 euro. Vilket är typ den dyraste jag druckit, men det är också den bästa jag druckit. Så man får väl vad man betalar för. Men nu ska jag käka en macka. Så jag är tillbaka på hostelet. Och ska sova min första natt här. Vi ska ut och käka lite först. Jag har haft världens mysigaste dag. Jag har haft en hel dag med plugg igår. Och sen idag har vi bara såhär, jag träffade världens mysigaste tyska tjej här. Och vi var på utsiktsplatsen här. Så jag har sett det. Det är jättefin natur här. Men det är så ruggigt. Det är fuktigt och blött och ingenting torkar. Jag hade inte riktigt fattat det, men det är verkligen regnsäsong här. Och vägarna är... De går inte att ta sig fram på. Så jag vågar inte köra skoter för att så här, jag är rädd att vi ska trilla. För att det är gyttjepölar. Och där det inte är gyttjepölar är det hal asfalt. På grund av regnet. Så vi cyklade. Och det gick väl sådär. Jag vet inte när jag fick några videos. Jag tror jag fick några videos. Annars lägger jag in bilder på hur vägen var. För det var... katastrof, rent ut sagt. Men det har verkligen varit en jättemysig dag. Men jag har bestämt mig för att flyga tillbaka till Thailand. Det känns lite så här. Hur ska jag förklara? Jag känner lite att jag så här, let someone down. Men även om man inte gör det. Men det blir lite så när man har en inställning att jag ska göra det här. Men jag njuter liksom inte av resandet just nu. Och hela meningen med att resa är ju att njuta. Och jag vill inte bara checka av saker på min to-do. Utan jag vill njuta av det medan jag gör det. Och jag upplever att sen jag landade i Vietnam så har jag inte sett fram emot på samma sätt. Utan jag har bara checkat av saker. Så jag ska tillbaka till Thailand. Uppleva saker jag känt att jag missat där. Och bara njuta av värmen där helt enkelt. Och sen så... ska jag ta mig tillbaka till Vietnam någon gång. Vi får se när det blir, men det är inte min vibe just nu. Jag älskar Vietnam, jag ska, alltså, inget ont om det. Det är jättegod mat, jättefin natur, men det är fel säsong. Och de har inte infrastrukturen för att liksom fungera i den här. Eller det är inte rätt, alltså, i och med att natursevärdheterna är det jag vill se. Och så regnar det. Liksom, det är... Jag vill klättra upp för trappor på berg och klättra i berg. Hur ska jag göra det när det regnar? Det är snorhalt. Jag kommer dö. Så det är planen just nu. Och jag bokade precis min biljett och transfern till flygplatsen. Och jag åker imorgon. Så det känns riktigt bra.